Kun hissa Abdurrahimovic. En helt vanlig hydraulhiss. En där kort bit var mellan källarvåningen och entrévåningen. Vi ställer upp dörren. Så går vi in och tar en kaffe och vin. Det var minne för en våning, kolla. Dricker jag på två våningar samtidigt så tänds de. Tre våningar samtidigt så går det här. Nu kommer den fastna när jag är sådär satt. Så. Samma gång vi ritar fotocellen så slocknar knappen. Så lyssnar på motorn. That's it.